Jag har valt att engagera mig i ett ämnesråd, dels av olika anledningar. Första dagarna under min tid på universitetet, när ämnesrådet, det dåvarande ämnesrådet, kom och presenterade sig, vilka de var och sådär, så kände jag att jag måste liksom ta chansen att hänga på det här. Så att jag sökte upp ämnesrådet och blev liksom med i deras verksamhet ganska tidigt. Och dels handlar det om att jag är en person som vill vara med och påverka, för att jag tänker att andra studier och liknande påverkar mig, så att jag vill vara med och säga min åsikt så gott det går. Och det var ju ett ypperligt tillfälle att få kontakt med ämnesrådet på institutionen och faktiskt göra det ganska tidigt. Och det jag tänkte då också var att jag fick väldigt bra kontakt med studenter som fanns i min utbildning sen tidigare, och det var liksom ett bra sätt att komma in i studentlivet på ett sätt. Så sen så tänker jag också att det ger många många fördelar, i och med att man lär sig så mycket och man får så mycket gratis kunskap, allt ifrån att lära sig hur beslutsfattande sker på en ganska hög nivå, så till att lära sig läsa protokoll, dokument, mycket sån här gratis kunskap som jag vet att jag nu kommer ha mycket nytta av i framtida arbetsliv. Så det är en sån liksom motivering. Men sen också att man träffar mycket intressanta människor, andra studenter som jobbar med studentinflytande frågor, också studentkåren. Man får kontakt med lärare, personal på institutionen. Men också att man faktiskt är med, att som jag nämnde i början, att liksom se till att demokratin på något sätt hålls vid liv ur ett studentperspektiv. Att man är med och jobbar med det som faktiskt är väldigt viktigt för studenter. Och att jag är med och gör det under den korta lilla tid som jag faktiskt är här, 3 år. Att jag känner att jag har gjort det. Och att jag gör det och representerar studenten på så gott sätt som möjligt. Den största utmaningen för vårt ämnesråd, och vad jag tror för många andra ämnesråd, är det att hitta fler engagerade studenter. Få någon slags kontinuitet i arbetet, att man är en stabil grupp som kan faktiskt representera och göra så mycket som man önskar. För jag har upplevt att det finns väldigt mycket möjligheter, i alla fall på vår institution, att kunna vara med i olika arbetsgrupper, att kunna bidra. Men det kräver att man är ganska många. Och det är en stor utmaning att hitta studenter som vill vara med och engagera sig i ämnesrådet. Och också att få studenter att förstå på något sätt att som student har man ju ont om tid, så att säga, och känner att nej, men det här har inte jag tid med, och vad krävs egentligen? Och man tror kanske att det är värre än vad det låter, eller än vad det faktiskt är, för att vara med i ett ämnesråd behöver inte innebära möten en gång i veckan. Det kan innebära möten en gång i månaden, och man kan göra så mycket man kan och vill och har tid med. Och är man inte bra på att liksom prata i grupp, så kan man fixa med hemsidan, och man kan göra flyers, som man kan ordna en temakväll där man visar film på något tema. Så att få liksom att komma ut med det budskapet, att det behöver inte vara så jäkla jobbigt, utan det kan vara ganska kul och mysigt och trevligt. Men svar på frågan, utmaningen är att hitta fler studenter som vill vara med. Vad som är det bästa med att vara rådsaktiv, det är såklart att man träffar så mycket spännande människor, kontakter. Och det har jag väl kanske nämnt lite tidigare också, att man får lära sig otroligt mycket. Och det är lite coolt, tycker jag, att man blir expert på studentfrågor, för det är faktiskt lite det man blir. Ofta kanske man, det sker saker som man kanske undrar, är det här rätt eller fel? Den här tentan, är det rätt att vi inte får informationen i tid, och hur funkar det? Och då är det rätt häftigt att ibland kan vi som studenter faktiskt svara på det, och att man faktiskt vet reglerna. Och det är rätt kraftfullt på något sätt att känna att man har den kunskapen. Och där är ju åter till det här att man lär sig väldigt mycket.